och välkomna ska ni vara till ett sprillans nytt... Ja just det, det har jag gjort, ja. Softis. Ja. Jag har bytt skärm. Ja. Till ett nytt avsnitt här på min kanal. Hej gott folk, det blir Minecraft idag och inte vilket Minecraft-avsnitt som helst. Utan Minecraft som ni alla har frågat efter. ABBA Rules. Fan vad härligt. Hallå Soffan. Hej. Vet du vad jag har åt dig? Min pickaxe. En present. Är det min? Den är din. Är det här min? Soffans pickaxe. Ja, men är det, nej, det är min, den som du stal, va? Stulade. Nej, den gjorde jag ju faktiskt om. Men i samma veva så gjorde jag ju en ny. För jag stod ju och farmade XP-levlar. Och för jag tänkte att vi skulle göra en ABBA rule. Så jag vet att du är inte här inne och farmar. Så att jag gjorde en ny pickaxe åt dig. Jag fick dessvärre inte unbreaking på den. Men jag fick... Nej. Jag fick Fortune 3 och Efficiency 4 eller 5. Ja, det var faktiskt 5. 5, ja. För jag satt ihop några pickaxes. Så att... Ja, det var lite otippat faktiskt. Ja, för jag har också en, men den har jag unbreaking på. Ja, det är klart att du fick den bra. Ja, men det var ju den jag började med såklart. Ja, nu ska inte du vara så. Vet du vilket jobb jag hade för att få... Jag stod här i säkert 20 minuter för att få igång din pickaxe. Åh nej, 20 minuter? Ja. Hur lång tid tog du att stjäla min? Ja, det gick på ett par sekunder. Som hade unbreaking. På ett par sekunder gick det faktiskt. Precis. Men jag tänker att det blir nice. Har du lite fackles? Ja, lite. Här, ta 20 facklor till. Har du lite pinnar? Ta 20 pinnar till. Nej, det har jag 2 stackar. Jaha, okej. Okay. Jag tänkte vi skulle köra lite ABBA Rules. Och i och med gott om folk om att det är en helt ny update i spelet så har ju koppar kommit. Vilket innebär att koppar har ju aldrig varit med i ABBA Rules förut. Det blir en poäng. Det blir en poäng, tycker jag. Vi har säkert haft med det en gång. Ja, kanske eventuellt. Men jag tänker att vi kör Simplify It som i vanlig... Vi har ju aldrig haft samma poäng. Gott om folk, om vi har aldrig haft samma poäng någonsin i varje ABBA Rules vi har gjort. Vi har alltid hittat på nya poäng. Så jag tänkte vi skulle göra enkelt som kakan här nu. Vi kör koppar, iron, kol. En poäng styck. Mm, redstone kanske. Redstone. Ja, fast den är inte lika vanlig längre, va? Redstone, lapis, 3 poäng. Guld, 5 poäng. Och diamant, 7 poäng. Mm. Så säger vi bara så. Easy peasy, lemon squeezy. Emerald. Emerald kan vi... Kan, fan, vi kan ta den på samma som diamant och 7 poäng. För den tror jag inte ens vi kommer hitta. Så kör vi helt sonika på det. Vänta, vi måste ha någon sorts tid ur här. För vad brukar vi säga? 15 minuter, va? Pinnar borde vi göra av bambu, inte av plankor. Ja, just det. För övrigt. För övrigt, ja. För jag gjorde nog slut på allt det. Det var dumt. I pinnar. Det var dumt. Ja. Okej, då sätter jag igång. Klockan är alldeles strax. Men, så... ja, vi ska väl inte börja här, väl? Du får börja precis vart du vill. Jaha, jag trodde vi skulle hitta en helt annan grotta. Jag tänker att du får hitta vilken grotta du vill. Jaha. Bara du vinner, liksom. Ja. Eller försök vinner. Okay. Jag tror faktiskt att sist gången vann du och förra gången innan det vann jag och så. Ja. Så. Men, är du redo? Oj, ja. 3, 2, 1. Låt dem oss. Så, gott och folk om ni får jättegärna lämna en fet tumme upp på detta avsnittet ifall ni tycker det är trevligt. Ni får jättegärna... Minar du med Silk Touch förresten? Nej, med Fortune. Nej, okej. Okay. Jag har ingen Silk Touch. Nej, aha. Ja. Ja, men så vi har samma. Det blir så tråkigt annars. Ja. Exakt samma som dig. Ja. Prenumerera, kommentera och dra på notiser. Jävlar, han måste ha knockback på den där alltså. Gud jävlar. Ja. Jag drar på notiser. Var det jag tänkte säga? Jag har ingen aning, jag bara chansar. Ja, okej. Okay. Kör en sån basic. Yeah. En sån basic line. Chance. Sen kan man göra det diamanttricket nu när man hittar lapis. Vet inte om det är värt det, för att ibland så hittar man ju inte diamanter. Och det tar en jäkla tid. Ja, precis, att ta sig dit, ja. Ja, alltså det är ju mycket, mycket att gräva. Ja, det är det jag menar. Jag kommer faktiskt gå efter sånt som vi behöver här nu. Så det här kan ju ta lite längre tid, känner jag nu. Men jag såg ju någonting här uppe som jag vill ha. Nej, fan, här är ju vatten. Nej, nu är jag ju ute i vattnet. Det var dumt. Okej, okay. Var det sjö? Ja, det är tydligen en sjö här. Ja, det är vatten här nu. Alltså, fan vad dumt det blev. Det här med facklor. Ja. De kommer ju gå åt väldigt fort här, känner jag. Ja. Det finns ju inte kol. Ja, om du inte hittar kol då. Men det finns väl inte kol? Det är klart att det finns kol på vissa nivåer. Du får bara sticka till en sån nivå där det finns kol.
Jag har ju ingen aning om vart det finns. Nej, jag har ju knappt spelat i den här versionen alls. Nej, det är ju... Det är kolen lite högre upp. Här har vi... Åh, gud. Här har vi gått det. Jag måste bara stänga av den här skiten. Varför satte jag igång den här skiten? Det var ju dumt. Ja, det vet jag inte. Nu wastear du tid, Whip. It wastear tid. Inte bra för tävlingen. Ja, det är nog lugnt. Jag springer bara runt där du redan har varit och lyst upp redan. Ja, men stick till ett annat ställe då. Varför ja, är men du... Jag hittar ju inte här. Varför är du där jag har varit? Det känns ju jättedumt. Ja, jag trodde inte att du hade varit här, så jag tänkte hicka jag. Och ja. Så hade du varit här ändå. Ja, ja men lite så. Du... Jag har ju varit lite överallt. Ja, tack. Jag ser det. Så. Jag hade inte räknat med det faktiskt. Här är kol. Då är jag på bra nivå, kan man säga. Ja, det är du. Ja. Åh, oh, creeper. Oh, det är lite... Nej, fan. Det är ju hål överallt här nu. Det är ju lite... Det är ju jävligt mycket kan jag tycka. Men vad är det för vatten överallt? Jag vet inte, blött. Jag vet inte, mor. Det är ju väldigt... Jag kan tycka det är väldigt mycket att mina i den här updaten. För man vet ju inte riktigt exakt vart allting... Det är ju så himla mycket random nu, känns det som. Det är ju... Men det är så utspritt eftersom det är så mycket mer mining-yta. Det är random. Ja, random är du ju inte. Sluta nu med dina... Det är ju fel sagt. Sluta nu då! Sluta! Säg att jag har rätt! Säg, jag har ju rätt! Du, något annat som de har lagt in i detta, den här updaten. Ja. Är inte det såna här as-stora veins med... Eller kommer det nästa update? Just det, det vet jag faktiskt inte. Den hade jag glömt. Det hade du, ja. Ja, den så, hade jag helt så här riktigt superstora veins med... Vad är det? Kol, iron och koppar, eller? Är det inte bara koppar? Ja, jag vet inte. Det var därför jag frågade dig. Nej, jag trodde det bara var koppar. Ja, jag vet inte, som sagt. Ja, nej. Kol... Det är mycket vi inte vet. Ja, jo. Så är det ju. Kol alltså, är ju nice ifall du hittar. Ja, jo. Jo, det är, så är det ju. Eftersom det inte finns något. Ja, jag ska ta med en liten... Felur. Vänta nu. Vart är jag nu? Ja, vart är du nu? Vänta nu. Tappa bort dig. Hur kommer man upp till ytan, Softies? Var är hemifrån? Jag är inte här. Men det är ju bort vid hissen där. Jo, eller precis. Men jag är ju... Nej, inte hissen. Nej, det har jag inte gjort. Här. Den där andra. Jajamän. Farmen vi byggde sist. Precis. Men du, nu vill man ju inte göra facklor, för då försvinner ju kolen. Jag vet. Det är ju jättedumt. Ja. Ja. Ja, det är, jag är benägen att hålla med det där faktiskt. Ja. Jag ser ju inte riktigt om jag inte facklar upp heller, så jag måste fackla upp. Men du. Redstone. Här. Är det ett poäng, eller? Ska vi ångra oss? Ja, det är väl inte mer? Nej. Du sa tre. Jag sa tre, det är rätt mycket. Det är nog alldeles för mycket. Ja, vi tar ett poäng på det med. Jag känner det, jag har fått alldeles för mycket redstone här. Ja, för det blir ju jättemängder. Gud, vilken grotta! Ja, ja, det är väl egentligen bara lapis. Vi kör tre och så guld fem och sen diamanter. Sju då. Ja, ja. Hittade du en sån, ja, jag tror jag hittade en sån ametist. Ja, ah, nice. De är det noll poäng på faktiskt. Ja, vad synd. Ja. Faktiskt, eftersom jag hittade en sån. Ja, exakt. Hade du hittat en sån, då bara, åh, den här är mycket poäng på. Kappändaren. Jag såg den nu. Det gör det. Jag lägger ju lite tid på lite andra saker här, för jag tänker att jag behöver hitta koppar, eller jag behöver hitta kol, för det är faktiskt det vi behöver till. Det är därför vi har de här grejerna, gott folk. Abba rules. För att faktiskt få resurser som är användbara för oss. Kol är ju en sån resurs som vi behöver. Den är väl mest värd, nästan. Egentligen är den ju det. Ja. För oss. Just nu. Noll av den. Ja. Nu har jag gjort av med en halvstack kol på facklor. Ja. Det är ju lite tråkigt. Men... Och då tänker ni kanske, men vart är du på väg, Whippet? Jag försöker leta upp... Här. Jag försöker leta upp här. Ja, hur gick det då? Nej, du ska få se. Ja, okay. Jag kommer vinna detta, easy peasy. Nu har ju du fått en 2 minuter extra och hitta saker som jag inte har haft tid med. Men... Ja, du har en diamantfarm, eller?
Ja, i synnerhet en diamantfarm. Ja. Det hade ju i och för sig varit något. Det hade varit coolt. Det hade varit riktigt coolt. Nu ska vi se här. Fast efter man får mending, då är diamanter rätt värdelöst. Vadå då? Då använder man dem ju inte. Jaha, du menar så, ja. Nej, det är sant. Fast mending har ju inte vi nu. Nej. Nej. Men jag menar bara att man inte behöver jättestora mängder med diamanter. Här har vi kolgott, folk. Det var precis det här jag var ute efter. Ja, det var det. This was this I was out for. Det är lätta poängar, för det brukar ge väldigt mycket. Ja, lite så jag kände också. För de gångerna som jag har vunnit så har så det varit på kol, extrema mängder kol. Ja. Så this det är ju bra. Vi sa hur länge vi skulle köra, eller hur? 15 minuter. Lyssnar jag kanske inte? Nej, det är som vanligt. Så kan det ha varit. Ja. Jag känner att det är lite som vanligt faktiskt. Får jag backtracka här? Det gillar jag inte. Backlash? Ja, det tog stopp här nämligen. Ah. Jag hittar inte... Jag hittar ju kol nu. Jag hittar inte till något ställe som ingen har varit på. Det tycker jag är lite tråkigt. Här har vi ju faktiskt inte mailat någonting. Kan jag snälla? Snälla! Få upp den här kolen. Här är du helt kolsvart. Det... det var inte så, men ja. Nej. Okej. Okay. Det var lite roligt faktiskt. Ja. Fast det var inte kol här, det var bara att det var väldigt mörkt liksom. Ja, det är otroligt mörkt. Puh. Jag vet inte om de här stenarna gör så att det ser mörkare ut än vad det är. Kolla här, vet du. Kolla här! Kolla! Kolla här! Jävla humor idag alltså, den är ju hög. Jävla. I nästa avsnitt så tänkte vi skulle sticka in till Nedur och leta upp det där fortresset som vi inte har hittat än. Just det. Så vi kan få tag på lite blaze powder. Så vi kan göra lite ender eyes. Heter det så? Ender eyes. Eye of ender. Eye of ender. Varför heter det inte bara ender eyes? Jag vet inte. Det borde heta ender eyes. Ja. Men nu är det som borde. Men nu jävlar. Nu har katten släpat in skit. Alltså? Nej, jag hade fullt i mitt inventory bara. Ja. För du hade säkert inte tömt det innan vi drog. Jo. Men jag har ju fått så mycket skit, vet du. Ja. Jag har inte ens i närheten fullt. Nej, okej. Nej. Det känns som att jag kommer vinna detta då. Det tror jag nog absolut att du gör. För jag har ju bara hittat en klump med kol och det har jag gjort facklor av. Nej, stackaren. Jag kan också göra lite... Hur mycket var det då? 26. 26 stycken. Ja. I will also do 26 stycken. Stick in. Jag vet inte om de kommer att räcka, men ju, än så länge har det varit... I was even worse. Jag gjorde det för 27. Oh nej. Jo. Så är man lite bättre då? Ja. Är man lite bit crazy? Tänkte jag göra fler, men jag hade inte mer koll. Nej. Gör inte det då? Nej, det kan ju inte. Nej, exakt. Det kommer, ska vi se. Nej, för jag är alldeles för långt ner. Jaha, du tänker så. Ja. Du letar efter diamanter, du. Nej, jag gick bara efter där grottorna gick. Ah, du tänker så. Ja. Har vi kommit överens om... Är det den absolut mest värdelösa... ädelstenen, tänkte jag säga. Men metallen man kan hitta i Minecraft just nu. Ja, det tror jag. Den är ju inte bra till något. Nej. En kikare, sen är det en tråkig. Ja, en lite sån här blixtnedslagspunkt och sen är det... Ja. Sen ja, är nej, de... den är... Lite överreklamerad kan man tycka. Jättemycket. Lite som du. Ja, jag tycker jag är underreklamerad. Det där var uncalled for, kan jag säga. Ja, det var det. Ta tillbaka det. Ja, jag hittade en nudel... du hittade en nudelgrotta! Ja, så jävla jobbig att gå i. Heter du verkligen så? Men jag tror de har sagt det. Ja, men vad fan, det var ju jag som sa det en gång och så sa du, heter det verkligen så? Ja, men jag vet inte om det heter som jag, någon har sagt det. Jag tror att det var någon på Mojang som sa det. Ja, jag vet. Det är ju det jag har fått ifrån. Ja. Jag tror det var i deras livestream till och med. Ah. Mannen, jag har ju inte ens med mig någon workbench här. Jag kan ju inte göra dem till fyrkanter. Inte jag heller. Åh, nej. Jag är under vattnet. Jag vet inte om jag brukar, alltså du med. Ja, det här var inte bra. Det här var jag förut med, kan jag säga. Det
Det här var jättedåligt. Jag slänger den saxen. Under vattnet i en nudelgrotta. Ja, då har du skitit i det blå skåpet. Så in i helskotten, nu ska jag bara mina åt sidan och hoppas på att jag hittar en grotta. Gör det. Det här är inte bra. Wow. Nu skulle man haft den lilla knäpsäken som de kommer lägga in i nästa update. Ja, en knäpsäk, ja. Just det. The bag of unholding. Everholding. Bag of holding. Bag of holding. Mina kalsonger ibland. Det dynga ner mig. Fuck sake. Bag of holding. MTI. Much too information. Too much information. TMI. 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 Så kan det vara. Känns det inte som att diamanter är en stor grej i Abba Rules nu för tiden? Åh nej, vad gör vi nu då? Så kanske. Jag hittar ingen grotta nu. Det här var inte bra. Nej. Jag hör dig. Så frågan är om jag ska... Jag är väldigt högt upp dock. Väldigt högt upp. Den här skiten slänger vi nu. Jag tror inte det finns några ores här. Vilken nivå är det på då? 30 plus. Jo, men 30 plus ju. Ja. Finns massvis där. Jag är på 48. Plus? Ja. Det finns ingenting här. Jo. Det finns massvis här. Ja, här finns det ingenting. I have too much shit in my inventory now. Ja, sten har jag. Det är sten ingenting får, att mina här. Jag kan säga att sten får du ingenting för. Får jag inte det? Det får för du det jag, noll poäng för. Det har jag faktiskt mest av. Fan, koppar kanske inte skulle vara. Koppar skulle varit en halv poäng. Ja, det är ju rätt dåligt. Oh, ja, det är ju det. Men kikare borde vi göra. Ja, det borde vi faktiskt göra. Har ju för, grejer till det. Som grejen är ju den att det är liksom så tråkigt med sådana saker. För att Optifine som jag skulle ladda ner som jag inte har gjort än. Ja. Den, då försvinner ju liksom hela poängen med en kikare. Ja, precis. Och Optifine är ju fan så mycket bättre, för då får du liksom, då är det inte bara i ett kikarhål du ser, utan då ser du rubbestubb. Ja, det blir inte så RP då. Nej. Exakt. Nej. Och det är ju där man är ute efter. Nej, vad gör jag? Det där var dumt. Det är bedrövligt att jag inte hittar någon grotta. Vad fan gjorde jag så där för? Jag vet inte. Hallå, du? Nej. Jag behöver komma tillbaks. Åh nej, nu har jag slängt alla mina godsaker. Ja. Jag ska göra hål. Jag satte ju glas för vattenhissen häromdagen. Ja. Kommer inte ihåg varför. Det kanske var dumt. Ja. Gud. En till nudelgrotta. Just det. Fan gör vi här nu, gott folk? Fan, jag har inga facklor kvar. Kommer det här bli dumt nu? Och jag har inga kol. Kommer det här bli dumt nu? Om jag gör sönder den här nu? Jag tror jag måste ge upp. Ja, det gick bra. Det gick bra. Ge upp och ge upp. Du har 30 sekunder kvar. Jaha, ja då så. Så att jag är på väg till basen. Jag är klar. Jag får inte plats med mitt inventory. Jag tror jag har vunnit detta. Ja, jag tror inte vi behöver räkna faktiskt. Nej, det, vet du vad? Nu när du säger det så. Så. Så har jag mestadels pilar och string och sånt i mitt ord. Det här var nog den absolut sämsta Abba Rules-runda för Softies i mannaminne, tror jag. Oh, ja, det här var rätt värdelöst. Stackars Softies, ska jag tycka. Jag tycker synd om mig. Det är fan synd om mig. Ja, jag säger det. Stackars Softies, vad fan vill du? Men vad är koordinater? Hem! Var ska jag? 45 minus 500. Okej, jag står på faktiskt prick minus 500. Ja, men inte på 45. Nej, minus 260. Ja. Ska jag gå upp på yt? Nej, du fan, får jag precis, minar nog bara rätt fram, tror precis jag. Precis hur du vill, bara du kommer hit. Just det, vi måste ju fixa saker så vi kan göra den här till en villager också. Ja, just det. Jag är för långt ner för att gå upp till ytan. Egentligen. Det är du, ja. Men gott folk, vi tar och inväntar Softies här och så kan jag ta och dumpa över alla mina saker i ett i en liten låda så får ni se hur mycket det blir. Ni ser ju i och för sig det här också. Men gott folk, vi är alldeles strax tillbaka. Så där som då är Softies tillbaka efter en lång vandringstur hem. Du tog en omväg, du. Ja, det var en redig miningrunda bara mina rakt fram genom berget för att komma hit. Ja, det kändes onödigt. 300 block. Här är din lilla låda. Ja. Här är min lilla låda. Ja, och jävlar är min lilla låda. Jag tittade i din lilla låda nu. Ja. Jag tror att jag har vunnit. Ja, jag tror det. Jag hittade inga grottor. Kolla vad mycket kol han har.
Ja, men jag använder ju till facklor, säger jag. En fackla kvar. Ja, men du använder 27 kol. Ja, men jag hittar ju bara en blubb med kol. Vi kan säga att på den nivån som jag var, där har vi kolen i alla fall. Två, ja, jag fyra, har ju sex. Varit på minus på Y. Ja, jag tror jag aldrig att problemet... det har gått så här dåligt för dig i en Abarors. Problemet var att första halvan så sprang jag bara där du redan hade varit och lyst upp. Och den andra halvan så hittade jag inga grottor alls. Jag tycker att det är dumt att du springer på ett ställe som jag redan har varit. Om jag ska vara så. Du fick ju väldigt mycket guld dock. 39 jag stycken. Trodde ju att vi skulle gå till ett nytt outforskat område. Här vet ju du vart du har varit. Jag har ju ingen jävla aning. En sak som du fick in så helsike så mycket med var ju diamanter. Ja, jo, det hittade 28 jag. Stycken. Fyra blubbar tror jag det blev med dia. Alltså, bara det är ju lika mycket poäng som... Vad blir det förresten? 28 gånger 7 är det va? 28 gånger 7. Ja. 196. Ja. Så tre stackar ungefär med kol. Ja, just det. Ja, då kan vi nog säga att vi förlorade ändå. Ja, det tror jag. Det här guldet där. Men annars, ja just det. Fast annars, ja. Ja. Du fick ju inte så pissiga poäng egentligen med tanke på hur mycket diamanter du fick. Jag trodde att det kändes som att du skulle få ännu sämre. Men du har ju varit på bra diamantnivå. Det är ju superbra i och för sig, för diamanter behöver vi. Ja, jag vet däremot inte hur i helvete du kunde få så mycket koppar. Det är det på den nivån där uppe förmodligen. Ja, det verkar så. Då finns det inga koppar här nere knappt. Det var väl när jag hittade kolet som jag hittade den där kopparen. Jag sa ju det, jag streamade här om dagen och så visade jag. Ja, du har ju sett där uppe all koppar jag hittat. Där uppe vid ugnarna. Det är ju ofantliga mängder med koppar jag har hittat. Ja, det är det. Och jag vet inte vad vi ska göra med allt. Det har slutat med att jag har smält allt och så får jag göra kopparblock av allting. Ja, du får bygga med det. Det var någon som sa att om man har fyra block emellan kopparna så går det mycket snabbare för att den blir grön. Alltså koppar, tomt, koppar, tomt, koppar. Jaha! Åh, jäklar, vilket område du ska ta upp. Jag vet. Man får göra det på höjd. Åh, gud, det är ju ett projekt. Man gör som en sån här... Massa pelare. Ja. Jag vet inte hur du ska lyckas med det. Nej, det får vi göra utomhus såklart. Jo, då gör man ju kanske så här, vet du. Nej. Så. Och så sätter man... För det kan man, va? Ja, aha, du tänkte så. Jag så här tänkte jag. Det här är kobbel är koppar. Kobbel är koppar. Ja. Jo, men då blir det ju, man vill ju inte ha någon mellan de här. Fyra block emellan. Jo, men man vill ju inte ha något mellanrum. Vadå mellanrum? Man vill ju, eller jag menar, man vill ju en, två, tre, fyra. Man vill ju inte ha någonting emellan här. Det ska ju vara tomt här. Men ska det vara så? Är det sagt så att nej, det ska vara så? Men det hade varit coolt att göra ett stort... För då blir det som det där minigamet man inte minigamet, men det var ju en karta som man, där det var genererade block som var... Så det var block, sen var det tomt, block, tomt, block, tomt, block. Och alla var olika block. Det var ju Zeppling som hade gjort den kartan. Ja, den ja. Ja, då den. Så ja. Skulle man gjort ett asstort område fast med koppar. Det hade varit asballt ju. Mm, ta jättelång tid att sätta ut det och jättelång tid att ta bort det. Ja, men nej, men man tar ju nog inte bort det i och för sig. Men det hade varit coolt. Jaha. Skitsaksamma, gott och folkom. Tack för att ni kollade på den här Abarulsen. Den softies felade totalt, men det är en helt annan historia. Ja, man kan säga att jag vann också. Softies left the game. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Kommentera, prenumerera, kika in nästa Minecraft-avsnitt här på kanalen. Och imorgon kommer något helt annat, så det får ni inte missa. Ha det bra nu! Hej då!